Det här är Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Vi har som vanligt längtat efter gästen hela morgonen. Vi välkomnar därför Sanna Lundell. Tack. Som gärna får komma lite närmare micken. Ja, jag ska göra det. Ja, vad härligt. Sådär. Hör du, de som inte har järnkoll på dig. Ja. Hur kommer det sig att du hamnade i televisionen? Liksom? Vad har du för bakgrund som gör dig berättigad att stå framför en tv-kamera? Kan man undra. Ja. En liten flundra. Jag är ju frilansjournalist. Jag började som skrivande frilansjournalist för många år sedan. Och började blogga på Mama. Och då var jag väl kanske ett ansikte för många fler än när jag bara skrev. Mm. Och sen så blev jag helt enkelt headhunted, som det snyggt heter. Och gjorde mitt första tv-program för trean som heter Sanning och konsekvens tillsammans med Robert Aschberg och Ami Hedenborg. Vad byggde det på för de som inte har sett det? Det var något slags försök att göra samhällsjournalistik, alla insider typ, som Robban ju gjorde för många år sedan. Mm. Och nu gör du också dokumentärer på något vänster kan man väl säga. Ja, nu gör vi TV3 dokumentär. Vi har spelat in 8 dokumentärer under hösten som har sänts. Jag tror att några av dem faktiskt redan har sänts under våren. Och nu så kommer vi sända, jag vet faktiskt inte riktigt hur många, men det är premiär ikväll klockan 21:00. Men här är inga dolda kameror som ni smyger runt med. Här är inga konfrontationer, inte det, här det är inga stalkers, nej, det är ingenting sånt. Utan här är det möten med människor som av olika skäl är intressanta tycker vi och som har berättelser som är spännande. Men det är väl olika för varje program vad ni pratar om? Ja, det olika är helt ämnen. Olika ämnen. Är det något som har berört sådär extra mycket? Jag tycker kvällens program är jättespännande. Det handlar ju om att få barn till varje pris. Det är fantastiska berättelser alla tre faktiskt. Vi träffar tre konstellationer kan man säga. Det spelar faktiskt inte så himla stor roll vad det är för ämnen man berör, utan det är oftast alla de här människorna som man får träffa som alltid är spännande på ett eller annat sätt tycker jag. Vem väljer ut vilka ämnen ni ska avhandla i den här dokumentärserien? Det är väl någon slags konsensus tror jag mellan mig, trean och produktionsbolaget Titan. Alla har väl liksom massa önskemål på hur det ska bli och vad det ska vara och så. Hur delaktig är du i hela processen liksom? Gör du hela dokumentären med något sorts miniteam eller kliver du in och är bara någon sorts ledsagare genom programmet? Jag försöker vara delaktig så mycket som möjligt för jag tycker det är svårt att bara gå in och programleda eller kliva in och göra en intervju utan att man har på något sätt engagerat sig i ämnet såklart. Men vi har ju en redaktion också som jobbar hela tiden och som åker runt och som alltså gör allt bakgrundsarbete så att säga, så att jag är delaktig så mycket som jag kan. Du hade inte har familjen skaffat hund nyligen? Inte så nyligen, han börjar bli 1 år nu faktiskt. Ja. Han fyllde för ett par dagar sedan. Ja, vi ska prata lite mer om den där jycken alldeles strax. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.